Hej, välkomna videon. Jag streamar här Patient Zero och sånt också samtidigt. Arvid. Ja. Hej. Åt du tacos? Men Alfred, ta hand om dem i min stream. Jag tar hand om Oskar. Ja. Det är två personer nu. Så jag vet inte vilka det är. Det är jag, Oskar. Ja, kan jag. Ostsås. Men jag går och äter klart nu. Så jag kommer snart. Okej, okay, ja. Tant och Oskar nu. Ja, Arvid left again. Och om ni undrar vad jag gör så är jag håller på att streama Patient Zero här. Och sånt. Medan jag lägger upp videos på varje jag kör. De här kommer nog ta typ 3 dagar innan jag laddar upp eftersom att jag... De kommer komma lite sent. Men ifall ni vill då kan ni bara kolla på den här streamen. Ifall någon är inne på streamen ens. Ja, hej streamen! Jag heter Alfred och Arvid äter tacos. Och jag... slår folk i huvudet med en batong. The Liberation Cult has installed itself in the Southwest Penthouse Wing, and the exhibition is open to hotel guests. You should be able to acquire your targets there. Proceed at your discretion. Oskar, nu när Arvid inte är här, ska jag säga en sak till dig. Som Arvid absolut inte får berätta. Det är att ända sedan jag såg honom för första gången så visste jag att han var en grisko. Hello, sir. That is Oybek Nabazov, self-declared teacher and cult leader. His second in command won't be far off. Rick Darwin. How are you, sir? Visste du att Arvid är trög? Love the look, sir. Arvid är supertrög. Han är så jävla trög så att han är trög. QVDKK. Okej. Kvidk, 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 kvidk. Det måste vara kvidk, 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 kvidk. Jag kan säga. Kvidk, kvidk, kvidk. Hoppa, I'm back, I'm back. Hoppa, patan, Adidas. Arvid, jag har absolut inte saknat. Arvid, jag lovar, jag har inte saknat. Att jag visste för första gången att det var något, jag lovar. För det är Oskar absolut... 100 000 kommentarer. Ja, men jag har absolut inte sagt något som jag såg på första gången på dig. För det är absolut inte därför Oskar har skrivit direkt Arvid i chatten. Vänta, vad sa du ens till Oskar att han skulle göra? Va? Vad sa du ens till Oskar att han skulle göra? Jag har inte sagt att han skulle gjort något. Han har ju spammat mig. Vadå spammat dig?
kommentarer. Jaha, vadå då? Jag har inte sagt något. Han skrev Arvid is back, Arvid left again, Alfred, nu måste du ta över streamen. Se något roligt. Sen sa jag någonting om dig som är ganska olämpligt som inte jag vill berätta för dig. Och då skrev han rekt Arvid, sen han bara spammade lite kvudk, kvudk, kvudk. Sen skrev fel bunke. Och sen skrev han spam. Men vad sa du? Alltså att första gången jag såg det så visste jag att det var en grisko. Oskar, om du skriver i kommentarerna vad han sa, då prenumererar jag på dig. Nej, men jag sa ju det på riktigt. Det var exakt det jag sa. Jag lovar Arvid. Oskar har skrivit. Nå, no, Arvid! Alltså Oskar! På riktigt! Så det är chill. Ja, men han har... Ja, men han har redan... Han skrev, det skrev han innan du sa det där. Jag ser det. Han sa att det var en grisko. Ser du Arvid? Hur känns det nu Arvid? Hur mår du? Arvid. Vänta, vänta, stopp! Jag måste kolla. Han sa att du var i grisko. Ja, men tack detsamma då. Tack detsamma Alfred. Jag sa att det såg ut som en bara. Men alltså, vad bra aim jag har med granater. Grosta. Då rushar man in. Ta ner han. Jo, så man. Arvid, bara så att du vet så spelar jag in video. Och sånt, så det kommer om massor bevis. Då din stream, min stream och min video som jag kommer lägga upp. Nu kommer jag skicka ut något på 5A5B och skogen. Vad var det? Du kommer säkert lägga upp något fult på mig. Ja, Nocco. Nocco, Nocco, Nocco. Nu ska jag tillbaks för jag gillar att se vad ska jag kommentera för. Nej! Oskar måste äta! RIP Oskar 2019. Oskar. I'm so Oscar. Sorry, you need to eat. Oskar, vi kommer sakna dig. Jag måste... Oskar, jag kommer sakna dig superduper mycket. Men det betyder inte att han behöver stänga av. Okej, okay, han kommer ju tillbaka. En potatis som heter Arvid. Som gillar. Och jag suger mycket. Nej, skönta. Arvid. Oh, this is so good, bro. This is so good. It's like so good. Hitta lethal poison. Som sånt döda, you know. Bruh. Know what I mean? Och han har kollat speciellt bra. Ari. Who cares? I don't believe you have clearance to this area, sir. I need you to follow me. Are we clear? Yes. Oh, what's up? Jag saknar redan Oskar.
Men du. Arved. Tog du nyss en tank? Jag kör Patient Zero här. Jag kör lite Patient Zero videos och så streamar jag samtidigt, för då kommer jag jävligt mycket. Så det här blir nice. Nu har jag bara jävla massa videos att uploada. Och så har jag bättre en stream på gång. Too many are afraid of death. They think it's the end, but it's not. Death is the beginning of Beck Nabasov. Nabasov. He thinks he is something, but actually he is very consty. Hallå. Hallå. Men hallå. I'm a chain of a bum. Oh, yeah. Hallå. Suck it, blöd. Suck it, blöd. Det är blöd. Det är fortfarande en som kollar. Det är jag. Va? Gjorde jag? Du streamar, men du kollar på min stream. På telefonen, ja. Då måste ju jag igen, borde jag väl egentligen kolla på din stream. Men jag är ju inte gör det. Jag är en sexig sjöko. Som inte har telefonen i närheten. Har vi någon Charlie Elch? Bottoms boys.
ben İslam. Federa. Oh. Tanklı Federa. Bunny slow. Danke. Bunny slow. Vera. Oh. Danke, Luke. Vera. Adidas. Nu borde jag gå på fjärden då. Tum upp för starkare kaffe. Ja, nu tycker jag om. Tum upp för starkare kaffe. Den där Caribbean smakar lite som sin glass. Han var inte här. För det jag fattar inte. Caribbean, den smakar exakt som den är glass. Caribbean glass. Va? Loco smaken. Caribbean. Sak samma, den har alls, den är blåare än annars på sig. Jo, inte tjej. Den smakar som glassen. Som sin egna glass. Jaha. Jag undrar varför. Cause you're dumb. Ah, bra svar. Jag älskar dig också. Dumb shit. Wait a second. Wait a second, let me catch my breath. Remind me how to anyone. Nu ska jag sluta copyright strike. Eller hur allt är? Ja. Is this my... I like this. Oh, yeah. I like where this is going. Visst är jag trög? Ja. Oh. Vi alla vet. Wait a second. It's me, Mario. What the hell are you doing up there? What I'm doing here?
I'm just getting my sniper to kill somebody. Who is here to me? No one. Flytta på dig, säger jag. Okej. Åh! Åh, hoppa! M1 is back! Ta någon Adidas. Ah! Åh, fy fan. Oskar, jag kommer in på streamen. I'm back. Jag kommer in på streamen, det är det nu. Åh, hoppa! M1, vi har saknat dig! M1, I'm back! Så jävla kung, asså! Åh, åh, potatis. Kor. Åh, nej, skån in dit! Nej! Så kommer jag döda mig själv. Trevligt. Bara för att han är tillbaka, då ska jag spåna Big Mama-planet. Du tycker att du gör. Oskar, vi har sagt att det här är något vi inte vill missa. Nej, faktiskt inte. Det är väl så klart att den ska vrida sig åt fel håll bara för att det ska vara roligt för att ska vara. Bara måste backa. Men backa då! Ja, just det, det är djupt. Åh, trevligt, Arvid. Svessan skickar en invite. Men jag vill inte invita honom. Nu kommer jag sprängas. Men jag vill inte, Arvid. Nej, jag kommer inte göra det. Oskar kallar mig för sprängboy. Big Mama plan, det kan man kalla det för. Big Mama plan, ja du Oskar. Det här är Big Mama plan, men du vet, jag suger på allting så att den exploderar. Åh, jäklar, Oskar. Det här är Big Mama plan, men du vet, jag suger på allting så att den exploderar. Åh, jäklar, Oskar. Vad är Elmer Boy? M1 is in my stream. Jag blev ledsen när han skulle gå och äta. Sen vart jag glad när han kom tillbaks. Är Oskar inne på din stream, Arvid? Of course! Han kom precis tillbaka från maten. Just det, Oskar var inte här. Han var ju inte i skolan idag för han var lite tjukiluki. Hej Vilmer! Hej Vilmer! Hej Vilmer, skrev Oskar. Hej Vilmer! Hej Vilmer! Jag ska in på min stream. Hej Vilmer! Kom in på min stream och pussa jag också lite inne. På mitt... Jag ska pussa på dig, Emmet. Följer Emmet och Emmet. Eller subbar Oskar med dig. Jag vet inte, det får jag skriva själv, för det vet inte jag. Ja, det är så bör Oskar för det. Fan. Ge Arvin shout att man suger, han har fett lite subscribers. Du skrev han. Ge Arvin också, eller ge Alfred också, för han också ganska ja. Lite subscribers. Oh, men Oskar, subbör på mig. Åh, jag blir så himla lycklig. Jo, det är jag. Arvin, du har jättefull bakom. På din... Du är också ganska full. Du, jag är inte så jättesilent. Nej, jämfört med Alfred, alltså jag visar ju mitt fina ansikte. Har du fan aldrig sett Alfred? Vad Alfred för bild? Det är någon text. Du, man har fan sett mitt ansikte med så många. Åh, just jag har ju snipern. Jag är dam. Åh, nu fick jag en kommentar. Nu vet jag vem som skrev. Åh jävlar vad många orange nissar då. Oh fuck shit, I'm sorry. Jag suppar på dig alla dagar. Åh Vilmer, kommer du in nu? Ja, jag är in i din... Good shit. Du ska kolla på liveshotten och kolla på... Jag ska kolla här. M1, jag prenumererar och jag har notification bell på. Vilmer, du ska vara tyst. Ja. Oskar skriv något. Sådär, och då var den videon klar. Så jävla gött.
Hej då, ses i nästa video. Bye!